Det skånska jordbrukslandskapet med odlade fält, ängar och skogsdungar är en bra biotop för rådjuren. Min skånegård har en stor och vildvuxen trädgård med rik växtlighet som djuren gillar. Den här ståtliga råbocken är en flitig gäst i trädgården. Trots att bocken är ett vilt djur känner han sig hemma här. Vi ska nu följa rådjuren under en hel säsong i trädgården. Vintern är en tuff tid för djuren, så jag brukar mata dem med överblivna sockerbetor. Eftersom rådjur behöver en varierad kost, så brukar de tacka för maten genom att även äta av mina vintergröna växter. Djuret till höger är en ungbock med sina första horn på väg. När snön töat bort betar djuren gärna på de höstsådda fälten utanför trädgården. Rådjur är finsmakare som gärna betar av trädgårdens tidiga vårblommor. Djuren föredrar vissa växter som rosor, tulpaner och panser, men ratar påskliljor. I min trädgård finns tulpaner som jag aldrig fått se blomma. Här hjälper faktiskt bocken till i trädgården genom att hålla gräsmattan fri från andra växter. Det finns en strikt rangordning mellan olika djur, där störst och starkast äter först. I början av maj månad färgar bocken av den mjuka basthuden från hornen. Under försommaren fäller djuren sen sin vinterpäls så att den mer rödbruna sommarpälsen kommer fram. Körsbär är en av favoriterna. Trots att bären inte är mogna än så är det många som går åt. Den unga rågeten brukar följa med bocken eftersom han har bra koll på var de bästa godbitarna finns i trädgården. Om man glömmer att stänga dörren till växthuset så kan bocken inte motstå frestelsen att kolla läget. Även rågeten tycker om gröna körsbär. Bocken gillar inte tomaterna på södersidan, men vindruvorna på norrsidan är smaskens, fast de inte är mogna än. På väg ut ur växthuset blir bocken överraskad av en regnskur. Det smattrande ljudet på glasrutorna gör honom nervös. Bäst att ge sig iväg till ett lugnare ställe. I början av juni månad får rågeten sina kid. Rådjurskiden är fläckiga under de första månaderna. Banden mellan mamman och kiden är starka och man ser ofta hur de putsar varandra för att bli av med skadedjur. I det tätbefolkade Skåne kommer rådjuren ofta i kontakt med oss människor. När djuren blir störda så visar de sitt missnöje med kraftiga varningsskall. Under sommarhalvåret håller djuren mest till ute i odlade fält. Havre är en av favoriterna på matsedeln. I mitten av juli månad fick jag nyligen besök av både bocken och geten mitt på dagen. Rådjuren är nu som vackrast i sin rödbruna sommarpäls. Djuren vilar först en lång stund. Men plötsligt började bocken jaga geten. Rådjuren är nu inne i sin parningstid och jakten är ett förspel som kan pågå under lång tid. Med jämna mellanrum vilar djuren för att hämta andan. Bocken fyllde då på energi genom att äta falläpplen. Äpplena är sura, men djuren gillar dem ändå. Det här äppelträdet har jag sparat enbart för rådjurens skull. Efter vilan så fortsatte jakten. Eftersom rådjuren hela tiden springer i samma spår så blir det nedtrampade gångar i marken. Förr i tiden trodde man att det var häxringar, men det är naturligtvis rådjuren och inga häxor som ligger bakom. Mina rådjur höll på i 6 timmar i sträck
innan de lämnade trädgården. Eftersom bocken uppvaktar flera rågetter så tar det hårt på hans krafter. Ibland ser man dem liggande helt utmattade. Under parningstiden får kiden klara sig själv. Men efteråt så tar geten hand om dem igen. Kiden har ett pipande lockläte. När hösten kommer tar djuren tacksamt emot överblivna äpplen som jag lägger ut i trädgården. Sent på hösten växer den mörkbruna vinterpälsen ut på nytt och djuren förbereder sig för vintern.